Guldstjärnan bland stjärnor Klara bor Stål-Henrik och supersnälla Silver-Sara. De tar hand om sina barnbarn små och läser ur hjältedådsboken då och då. Klante Volante får numera barnen att tjuta, men av skratt och inte av en gråpulvertuta. På barnverket blev Hjärta ännu mera sur. Hon vill stoppa barnens glädje, men hur? Barnens skratt kanske byts ut mot skrik, och man tystar all sång och musik. Vad coolt om vi hade ett eget äventyr. Något riktigt spännande. Fast här på Julstjärnan händer ju inget. Nej, det måste vara världens säkraste plats. Bara en massa superhjältar. Nej, hit skulle väl ingen skurk våga sig. Knappast. Undrar hur det ser ut inne i ödehuset. Vi kollar. Det är för högt för att klättra. Jag flyger över. Aj! Kunde inte gått runt istället. Ja, oj vad det går runt. Flyga! Du kanske borde ha hjälm nästa gång. Jag ska ha mantel nästa gång. Supervega. Stopp, ogärningsman. Nej, Supervega, vi ger oss. Jag mår bra. Du behöver vila. Morfar, du kan väl läsa lite för oss? Ja, läsa. Det blir bra. Bra, Nova. Det gör vi. Oj. För att imponera på Hjärta gav sig trillingarna tinnitus iväg för att på eget bevåg stoppa musiken. Och därigenom barnens skratt. Kom igen då, tjejer! Jajamensan! Vad ska vi göra? Stoppa musiken! När ska vi göra det? Nu kanske. Okej, lyssna nu. När gammal morfar kommer så ska det låta så här. Okej, vi testar en gång. Och 3, 4. Nej! Så här. Okej, en gång till. 3, 4. Men så fruktansvärt värdelöst! Hade ni inte varit mina kusiner, hade ni fått sparken allihopa på en gång! Vi får ta en paus. Tjejer. Vi har stoppat all musik! Vi har stoppat all musik! Vi har tystat barnens skratt!
Ännu en gång hade Hjärta återvänt till sin verkstad. Denna gång för att skapa en helvetesmaskin som kunde ta bort. Min blockflöjt är borta. Min med. Och min. Och min. Vad gör vi nu? Vi behöver hjälp. Jens, vill ni att jag vill hjälpa mina bara händer ska hyvla bort kulla rumgemeter i terrängen för att underlätta radiomottagning? Eller ska vi blåsa hit några jättestora åskmoln och dansa regndans hela natten? Hunga heja, hunga heja. Vår gammal morfar fyller 100 år idag och vi ska spela för honom. En orkester, vad stiligt. Vi är barnbarnsbarnens blockflöjtsband, men våra blockflöjtar är borta. Ett blockflöjtsband utan blockflöjter, ja då blir det ingen musik. Jo då, vi jobbar så här. Lyssna nu. Varför är de inte här när jag sa att de skulle vara här just nu? Man ska komma i tid. Är det ont att komma för sent? Nej, eller ja, kanske. Man kommer för sent till snälla människor. Jaha, då är man snäll om man kommer för sent till någon som är ond. Ja, så kanske man kan... Håll truten nu, Fleming Flink! Vi har stoppat all musik! Vi har stoppat all musik! Vi har tystat barnens skratt! Vi har tystat barnens skratt! Hej! Ledsen att vi är sena, men vi har stoppat all musik. Kom igen, tjej! Vi har stoppat all musik! Vi har stoppat all musik! Nej, men ska ni inte applådera? De har ju stoppat all musik! Fantastiskt! Ska vi titta på hur barnen har det nu när ni har stoppat all musik? Mm? Det gör vi. Mm. Vi tar det en gång till. Vad är det för en dag? Är det en enkel telefon? Ja, vi ska leva på bemärkelsedagen. Och när han har skjutit så när han har skått kärra, vi gratulerar i 100 år. Ja, vi ska glada, ja, vi ska skjutas, ja, vi ska leva på en skått kärra. Hurra, hurra tulpan! Hurra, hurra tulpan! Stoppat all musik, va? Vi tänkte att... Tänkte? Ni ska inte tänka, ni ska lyda! Det är jag som bestämmer, för jag har klubban! Och utan mig är ni ingenting! Jag borde straffa er! Jag borde straffa er hårt! Va? Ni ska få en chans till. Skulle hon straffa oss? Shh, mina damer och herrar. Tillåt mig presentera mitt senaste snilledrag. Ännu en ondskefull makapär. Ljusslugen! Men den där apparaten är inte samma lika i båda ändar. Ska det behöva vara så där? De där hjulen ser väldigt svårmanövrerade ut. Man får se upp att den där maskinen inte vältnär. Och blir det inte gaggigt på golvet när man kör in den så här i rummet?
Oj, nu är ljudet tillbaks. Rena trolleriet. Som sagt, ljudsluken. Så länge det finns några ljud överhuvudtaget så kan man skapa musik. Tina Nenatus, ni klantar inte till det en gång till, för då... Lita på oss. Nu ska vi sätta huvudet på spiken, nu ska vi stoppa. Musiken. Era order är som följer. Ta ljudsluken så högt upp ni kan. Kom igen tjejer, kom igen tjejer. Och rikta tratten ut mot världen. Lägg dags för små flickor. Nej, du måste läsa mer, morfar. Nej, det måste jag inte. Hopp i säng bara. Imorgon får ni höra mer av både det ena och det andra. Det andra? Det låter spännande. Vad är det andra? Jo, vad är det vi ska få höra? Silvervän, det vet du ju. Vi har ju... Jo, men... låt säga... Jaha, det andra, ja. Det är inte spännande på något som helst vis. Nej, det är tråkigt. Det andra är väldigt tråkigt. Nu måste vi sova. Vega! Vega! Är du vaken? Det är något som låter. Det är någon som tisslar och tasslar i trädgården. Det är säkert bara morfar som pysslar. Sov nu. Hör du inte? Det där är inte alls som morfar. Vi kollar. Titta! Spöken!